Bort. Ett. Två. Kör. Starten har gått i V75s inledning. Invändigt så är det nummer ett, Dart Kronos. Galoppade för 6, Patriot Zone. Galopp för nummer 2, U2 Class. Utifrån kommer 5, Mr. Fantastic. Galopp för 4, Black Emperor. Och så galopperar 11, Monaco också. En hel del galopper inledningsvis. Till täten då istället nummer 1, Dart Kronos. Sedan följer som tredje 9, Röd Orm som tar sig upp och backar sig ner som trea på innen. Där bakom sedan 8, We Had The Mall på innerspår som fjärde, femte invändigt till nummer 10, Quick Boo. Diskvalificerad nummer 2, U2 Class, Stefan Persson. Diskvalificerad nummer 3, Cesaron, Mats E. Ljuse. Första 500 meterna var passerade på kilometer till. Diskvalificerad nummer 11, Monaco, Dwight Peters. Första 500 meterna var passerade för ledande 1, Dart Kronos del på 1.13,2. Tar plats först i andra spår, gör då 10 Quick Boo i andra spår som andra häst, 12 Nero Kärmer. Första varvet, 1.14,4 är den tidsnoteringen. I rygg på ledaren nummer 7 Isak BMW, följt av nummer 9 Röde Orm. Sedan tittar vi längre ner i fältet, invändigt läge till 8 We Had Them All. Finns som fyra på innen, sedan 5 Mr. Fantastic. Avslutar gör återkommande 6 Patriot Zone. Ska jag ut här på den sista bottenlångsidan. Nummer 1 Dart Kronos leder, följd av 7 Isak BMW. Men det är nummer 1 Dart Kronos som leder här ute på långsidan. Följd av nummer 10 Quick Boo i andra spår som andra häst. Nummer 12 Nero Kärmer. 1500 meter passerade på kilometertiden är en 14,4. Halvvarvet kvar utav V75 1-1 Dart Kronos, 10 Quick Boo, 12 Nero Kärmer är placerad som tvåa i andra spår. Där bakom sedan 4 Black Emperor nummer 10 Quick Boo upp och känner rejält på ledande nummer 1 Dart Kronos när det är upploppsdags. Nummer 1 Dart Kronos kommer först in på upploppet, där bakom jagar nummer 10 Quick Boo. 1 Dart Kronos, 10 Quick Boo försöker men kommer inte så mycket närmare nummer 1 Dart Kronos som har en betryggande ledning här för Johan Untersteiner som kommer att vinna med nummer 1 Dart Kronos. Diskvalificerad nummer 9, Röde Orm,